över till dig, Hanna. Välkomna till Eftersnack, Rolle och Danny. Kul att vara här. Ja, en fredagskanal till ända. Hur känns det? Vad har ni för intryck av kvällen? Jag tycker det var ett jättebra program överlag. Bra kvalitet på hela, alla som följer. Men det är alltid någon som måste åka ut. Ja, det är det. Och det här är faktiskt första gången jag känner kille åker ut. Ja. Hur ser ni för det? Jag tycker väl att det var för tid att en kille åker ut. Jag får lite jämvikt i programmet. Mm. Det är inte roligt när någon åker ut överhuvudtaget, men det är en moment i programmet som gör tävlingen liksom. Mm. Tycker ni att det var rätt val av titeln, att det var Sam som åker ut? Ja, svårt. Jag tycker att Sam gjorde jäkligt bra ifrån sig själv. Jag tycker att alla gjorde jättebra ifrån sig. Jag tror att han kan ha kanske åkt på grund av ett låtval som många inte känner igen. Mm. I alla fall inte jag och den generationen som kanske jag representerar och målgruppen för programmet. Mm. Vad tror du, Bella? Jag tror att det kan gilla mycket det låtvalet. Det är ju inte... Alltså jag gillar låten och jag gillar Sam också, så att... Mm. Jag vet inte, men jag kan inte säga om det var det bästa att åka ut, men... Varför tror du att med 10 sen vill läsa? Jag vet inte vad... Det är låt eller vad? Nej. Jo, låten har jag kanske inte alla hört heller, men jag tycker att först och främst att han, det är kul att se att han vågar göra något annat än en pojkbandslåt som har blivit lite av hans grej. Mm. Jag vet att han kan bättre och eller mera. Mm. Och han försöker visa det, och det tycker jag bara positivt, och han ska fortsätta med det. Mm. Bästa låt var det, tycker du? Jag gillar ju August on my mind. Ja. Mm. Det är ju en av mina favoriter. Den var jättefin. Elvis. Mm. Men sen tycker jag, vad heter Mattias? Mm. Hans kroppsspråk på den kärlåten tyckte jag var liksom, jag fick rysningar flera gånger under den kroppsspråket, så det var mycket bra. Och det är lite svårare som man ska väl välja klipp nu då, alltså, jo. Du tycker var bäst eller stack ut extra mycket där. Ja, då ska jag väl välja. Ja, jag tycker det är jätteskönt att hon, när man sitter i publik så vill man ju, man vill bara ta det lugnt. Man vill bara känna sig trygg, och Amanda ger en känsla av trygghet på scen. Man kan bara relaxa och man vet att hon tar hand om en. Hon gjorde toppen bra. Det var ett fantastiskt framförande. Ja. Du har också ett favoritklipp. Ja. Vill du presentera det? Mattias skulle jag vilja kolla på. Chris, när han dedikerade till sin mamma, tyckte jag fick. Chris, det är alltid fint för mamma.
för Stockholm. Det blir alltid lite extra. Ja. Jag tyckte Maria som var så fint och sjunga syster där. Det var väldigt det var jätterörande. Det fick man rysningar när man sa. Jag måste säga så här att var det någon som riktigt berörde mig så var det nog Jide. Jag tycker vi tar och tittar på det. Mm. I can't get enough of your love, babes. Oh, I don't know why, I don't know why. I can't get enough of your love, babes. Yogi! Jide, vad? Är det något den mannen kan se eller sjunga? Alltså? Och bara trollbinden. Ja, verkligen. Det är suget i blicken. Vad är det? Han gick vidare. Han gick vidare till Stockholm, det tror jag. Lätt. Vad hade ni valt för låt om ni hade fått sjunga ikväll? Ja. En utav dem som följs. Jag hade nog kört Unchained Melody. Oh, my love, my darling. I love before your touch. Kärleksteman även här i eftersnack. Vi bubblar här. Danny, snart måste du också brista ut i en liten... She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. Den mår då? Okej, hur vackert den är så är det så att vi måste gå till reklam. Men vi kommer att få samhid och vi kommer att ha en jurymedlem. Så gå ingenstans. Släppa loss kroppen mer och inte liksom bara vara fri med den och förmedla samma sak med kroppen som med sången. Helt klart, grymt. Jag tycker att du har gjort ditt bästa framträdande någonsin. Håller ni med om det? Absolut. Håller du med om det? Så jag tror nu ändå den här låten med Enrique Iglesias, så att jag är mer nöjd med den. När jag hörde liksom, det man fick höra lite nu är ju... Ja, nu är det faktiskt dags för er där hemma att kunna vinna en dejt nästa vecka med någon av idolerna som är kvar. Och då går ni in och hittar all information på tv4.se eller textsidan 636. Nu har vi nu! Tja! Härligt! Vår favoritjurymedlem. Tack! Du smyger väldigt mycket hela tiden. Chansar länge. Varför tror du? Hannah Graff, du har lite Jerry. Vad tror ni? Låtval tror jag. Ja, det kanske inte är... Med tanke på målgruppen på programmet. Så kan det vara det. Kan det vara att det är en okänd låt. Ja. Den är fantastisk. Yes. Den är gammal. Den är grym. Ja, det var precis som du sa, känslofullt och liksom...